Först och främst matcher har vunnit att ikon i ungefär nu. Ja, det går så backa så må man säga, men vi må bara trycka på det. Det var det rätt och det kan inte ske inte alltid. Så vi må bara trycka på den. Vi trycker på det. Det gör vi fullt fast. Det ligger ölen extra att han vill ha dysten. Det är näck på spel och det är några händiga dysten som på alla stora Irish för tyckon vi brottsperson och öron. Då att det inte hand för trust i det nå väl. Det kan man ganska säga, jag vet inte. Men det var ganska chockad där där. Jag hade lugat sånt någon att vi där då. Vi pressade väl och kom till några chanser då. Hoppas att det är en mål som är för lite. Signas lötna i förhållet kvar händer jag inte ta. Du måste säga. Jag vet inte vad det är jag kan ta. Jag kan inte säga bara allt. Han har löt väl. Det är värre. Till det jag 1-0 i förhållet och till just det var rätt gott Tamarald och att du tar så kommer ett brottspark närmast bortsett omkom på en tutning kvar till brottspark helt då. Vi ser att det är torrgång kan vi säga. Att vi klarar helt 8-0 i halvlags så rockar vi det andra listor. Det rockar vi så. Jag kan se att det har björn en gång dator. Och det var omöjligt. Det var helt totalt. Jag kom datt i hånden han skulle skalla och datt i hånden han. Tack för det.